God morgon. Jag är så fantastiskt tacksam för vad jag får vara med om egentligen. Igår så jag fick kontakt med en människa som en ny bekantskap helt enkelt. Som hade som intresse geologi. Var ute och leta grottor. Ute och leta, och jag åkte till henne. Och vi åkte iväg och tittade in i grottor och pratade om det och så vidare. Det var någonting som jag egentligen inte har satt mig in i alls tidigare. Och tacksamt som, alltså det var otroligt trevligt. Trevligt möte, ett fantastiskt människa. Det händer saker, jag upplevde, det, nu var det ju några dagar sedan jag gjorde en film och det händer så mycket saker. Jag menar ju på att alla världar, alla scenarier, allting existerar. Och jag växlar energi så att jag passar in i den världen som jag lever i. Och uppenbarligen då i så fall så händer det någonting med mig. Någonting förändras i mig. För jag tycker världen förändras till det positiva. Och det är spännande. Det är spännande för vad som komma skall tycker jag. Jag tycker vi lever i väldigt spännande tider. Någonting förändras i mig och jag upplever världen lite annorlunda. Rent energetiskt, även om jag känner igen varenda plats och sådär va. Även om jag känner igen mig själv när jag tittar i mig i spegeln. Så tycker jag ändå att känslan, energin i mig är lite annorlunda. Jag och en del de kanske säger att ja men det har varit månförmörkelse, det är, planeterna står i parallell eller paritet till varandra på det och det sättet och solen händer saker och ja, jag lyssnade på vem var det? Det kanske var Kristina Grossi kanske det var. Hon sa att det skulle bildas en ny måne nu, men det återstår att se. Vad intressant analys om världen. Det är väldigt många människor som gör YouTube och Rumble och X. Du vet, det finns många forum att skapa en egen kanal på. Och jag tycker det är fantastiskt intressant att det är så. För mainstream media, det som visas på TV, har ju inte patent på informationsgivare. Som, alltså att få ge ut information. Och det finns väldigt många alternativa då, kanaler eller forum som, där människor skapar en kanal. Som den här till exempel. Och pratar om världsläget och vad som händer och vad som ska hända. Och, så. Och jag tycker det är fantastiskt vilka krafter det finns som arbetar för bättre värld. Som verkligen tar upp hur läget är, försöker upplysa människor om världsläget och dessutom jobbar för en förbättring av alltihopa. Jag gillar Aida Reva. Hon kämpar för att upplysa människor om hur barnen blir behandlade och också vad som behöver göras där liksom. Tycker hon är superengagerad. Och sen gillar jag Cornelia, fröken Vithatt.
diskuterar med vad heter han? Gerson. Eller vad heter han? Ja, hur som helst. Hennes kanal är riktigt bra. Cornelia Unfiltered eller något sånt där heter hon nu för tiden. Fröken Vita hade hett hon förut. Hon pratar om makten i världen. Hur makten är fördelad. Och vad som behöver göras av det. För makten är så ojämnt fördelad som den är nu. Hon pratar också om det ekonomiska systemet. Hon pratar om väldigt mycket. Jag tycker hon är intressant. Men det är också Carl Nordberg och Greven. De pratar också. Det finns en kanal som heter Det Fria. Jag gillar dem. De bollar tankar egentligen. Fast det sägs väldigt mycket som jag tror är helt sant. De bollar egentligen, men inte kan det vara så eller så. Är det så verkligen? Och ja, det kan vara så, verkligen. Det finns många som har väldigt intressanta, och det här var ju bara ett axplock. Alltså, för att det är väldigt många som gör någonting för att förbättra världen. Och jag är rätt övertygad om att var och en av oss ska hitta vår roll, vår sak att göra. Igår var jag och tittade på grottor. Och den människan som är så engagerad i geologin och titta in i grottor och verkligen titta på bergsarter och har koll på det där. Hon bidrar till en bättre värld på samma sätt, inte på exakt samma sätt, men med samma energi, med samma entusiasm, med samma engagemang för att förstå någonting, för att lära sig någonting, för att engagera sig i någonting, för att känna lust och engagemang till den världen hon upplever. Hon gör det på ett fantastiskt sätt. Jag tycker Cornelia i sin kanal då engagerar sig med samma entusiasm. Med entusiasm, med engagemang, med stark energi, med jäklar anamma, med gott hjärta i syfte om att förbättra. Och jag tycker även Charlotta Rexmark gör i engagemanget med goda intentioner. Försöker förmedla den värld hon upplever. Och känner att hon också kan bidra med någon form av lösningar. Precis som Carl Nordberg och Greven och sådär va, som lyfter fram det de ser som problematiskt. Och alla de här ger ju en förhoppning också om framtiden, tycker jag. Och vi ska hitta vår roll i världen. Vi ska hitta vår roll i den här upplevda världen, så som jag ser det. Och jag försöker hitta min roll. Min roll kan förändras under tiden naturligtvis. Den här kanalen som bara heter Thomas Nilsson. Den berättar hur jag upplever den världen jag lever i. Och jag försöker också då få dig att tänka. Få dig att känna. Få ge dig ett perspektiv. I den intentionen. Den goda intentionen om att försöka ge dig en känsla av
ett bättre liv. Jag försöker ibland ge en lösning, men oftast tror jag att jag vill ge dig en tanke. Någonting som du ska ta hand om. Någon tanke, någon känsla som du ska ta hand om. För att var och en står, även om våra liv går i varandra, så upplever vi det vi i den världen vi nu är i. Så upplever vi den olika. Vi upplever detta, denna värld olika. Detta liv olika. Även om vi touchar varandra och uppfattar att du också är här. Du är i den här fysiskt, praktiskt, materiska världen. Men du ser världen på ett annat sätt. Du upplever världen på ett annat sätt. Och det är så fascinerande för mig. Så att det är mycket fascinerande att människor kan stå och titta på samma sak och uppleva olika saker. Verkligen uppfatta olika saker i tydligt samma scenario. Jag tycker det är så fascinerande. Jag försöker att inte klanka. Alltså se ner på, om man ser på saker på annat sätt, absolut inte. Men om vi lyfter fram det sättet som vi själva ser på och jämför. Jag undrar om jag är värderingsfri, det vet jag inte. Det är frågan om jag är värderingsfri. Jag försöker ju vara värderingsfri. Men jag tror inte jag lyckas. Utan det kan vara så att jag dömer. Det kan vara så att jag tycker att det är bättre och det är sämre. Även då jag vet att varje människa måste gå igenom sitt eget liv. Sin egen resa. Måste göra sin resa genom det här. Den här matrixen, den här simulationen. Vi kanske lever i en simulator trots allt, för det är en del som tänker så. En del tror ju det, att vi lever i en simulator. Där scenarierna är som de är, va? Du går omkring i en värld som du föreställer dig. Och så finns det människor som bara fyller ut en trottoar där borta, eller du går in i en affär och så är det någon bakom disken som inte spelar roll för ditt liv. Och i en simulerad värld, i en spelad värld, så kallas de för NPC, non-player character. I filmvärlden kallas de för statister. Och jag kan föreställa mig att vi upplever NPC i våra liv. Vi touchar den fysiska, den materiska världen genom att vi ser varandra. Men de har ingen funktion i ditt spel, i din game, i din roll, i din skådespelad roll i den här världen. Du går omkring utifrån dig själv. Och upplever en värld, ett spel, en roll, ett game. Och jag upplever att jag lever i en värld där det finns väldigt mycket att göra. Det finns väldigt mycket att förändra till det bättre. Det finns ett samhälle, en värld som där om vi bryr oss om varandra, om vi lyfter varandra, om vi ser möjligheter. Och så vidare, så får vi en fantastisk vacker värld. För resurserna är där. Men naturligtvis tycker jag att människans girighet och tillkortakommande har skapat en svår värld. Jag tycker den här världen är trög och svår. I onödan. Onödigt. Men det är på grund av människans rädsla av brist. Och rädsla. Det är människans olika
föreställda rädslor gör att girigheten existerar. Och så vidare. Så att när vi har väldigt mycket att göra. Som jag ser det, världen har sån potential, fantastisk potential, och förändringar sker. Jag upplever förändringar i mig själv. Jag upplever förändringar i mitt liv. Jag upplever fantastiskt underbara, intressanta förändringar. Och jag upplever också att det är väldigt många som gör allt de kan för att medverka till den förändring de vill ha. Och om varje människa hittar sin roll i scenariot, sin roll i gamet, sin roll i den här filmen som spelas framför våra ögon. Med engagemang, med lust, med driv, så är jag fantastiskt säker på att människan är god innerst inne och tar fram den godheten så gott man kan. När rädslorna skingrar sig, när rökridån skingrar sig, när obehaget skingrar sig. Och jag vill bidra till att skingra ditt obehag, det är därför jag gör det här. Så att du blir ärlig, autentisk med dig själv och tar fram det godaste i dig. Och bidrar till den bättre världen genom det. Ja. Det var vad jag hade att säga idag. All kärlek till dig.